perfekt, pluskvamperfekt och tempusharmoni. Perfekt. Perfekt använder du när något har hänt under en tid som du inte riktigt vet när det var och vid en aktivitet som inte är avslutad. Aktiviteten är avslutad men vi vet inte när. Exempel. Frida har läst spanska. Hon har varit i Spanien. Hon har ätit upp godiset. Aktiviteten är avslutad, men tiden pågår. Frida har inte varit på jobbet idag. Hon har ätit 2 pizzor den här veckan. Han har joggat 2 gånger i helgen. Aktivitet som inte är avslutad. Jag har bott här i 20 år. Och jag bor här fortfarande. Jag har arbetat på ICA sedan 1996. Jag har varit gift med Svea i 30 år. Vi jämför med preteritum där aktiviteten är avslutad och vi vet tidpunkten. Jag bodde där i 20 år, men nu bor jag här. Jag arbetade på ICA i 40 år. Jag var gift med Svea i 50 år. Hon gick bort förra året. Pluskvamperfekt. Pluskvamperfekt använder du vid en avslutad aktivitet före då. Och vid en aktivitet som är påbörjad men inte avslutad. En aktivitet som är avslutad före då. Jag var så trött igår eftersom jag hade cyklat 50 kilometer. När jag hade tittat på TV gick jag och la mig. En aktivitet som är påbörjad men inte avslutad. När jag hade bott här i 2 år fick jag mitt första barn. Jag hade arbetat på Volvo länge när jag träffade Anna. För att förstå perfekt och pluskvamperfekt lite bättre ska vi titta på tempusharmoni. Vad är det? När du pratar så pratar du antingen i nutid eller dåtid. När du pratar om nu använder du presens. Presens. Jag duschar. När du pratar om det som har hänt före nu använder du perfekt. Perfekt. Jag har tränat. När du pratar om det som ska hända efter nu använder du futurum. Futurum. Jag ska klä på mig. Jag har tränat. Jag duschar nu. Jag ska klä på mig.
Vi tittar på hur verben ändrar sig i dåtid. När du pratar om då använder du preteritum. Preteritum. Jag duschade. När du pratar om tiden före då använder du plusskvamperfekt. Plusskvamperfekt. Jag hade tränat. När du pratar om tiden efter då använder du futurum preteritum. Futurum preteritum. Jag skulle klä på mig. Varför behöver du förstå tempusharmoni? Jo, om du ska skriva en text på svenska så behöver du veta vilka tempusformer som du kan ha i samma mening. Du kan inte blanda hur som helst. Vi ska titta på några meningar. Jag har städat. Nu tvättar jag och sen ska jag diska eller skulle jag diska? Jag har städat och nu tvättar jag. Och sen ska jag diska. Jag har städat är perfekt. Jag tvättar nu är presens. Och jag ska diska är futurum. När jag hade hoppat av bussen springer jag eller sprang jag för att jag skulle komma i tid. Hade hoppat och skulle komma. Det blir sprang. När jag hade hoppat av bussen sprang jag för att jag skulle komma i tid. Varför? Jo, jag hade hoppat är plusskvamperfekt. Jag sprang är preteritum. Jag skulle komma är futurum preteritum. De hör ihop. Men ibland blandar vi tempus. Till exempel. Det står i tidningen att en panda föddes i djurparken igår. Eller hon sa att vi ska åka 4:00 imorgon.